Jag ska beräkna och förenkla det här. och då är det så att Roten ur 25 multiplicerat med A i kvadrat. Det kan man skriva som roten ur 25 Och skriva det lite tydligare först. och Sedan då tar jag roten ur 25 multiplicerat med roten ur A i kvadrat. Har jag faktorer så här som är multiplicerade med varandra inne under rotentecknet så kan jag ta roten ur var och en av de här faktorerna och sedan multiplicera ihop resultatet. Och Roten ur 25 det är 5. Och någonting upphöjt till två och roten ur. Där är det så att Roten ur och upphöjt till två är varandra inversa funktioner. Så den här upphöjda tvåan och det här rotentecknet det tar ut varandra. Så kvar blir bara fem stycken A här.